Spännande. Vad blir det av den här skit? Nu ska vi se om det här blir lika bra som i Nintendo-versionen. Man lite kattes. Oj då. One hit kill. Det får jag testa. Varsågod. Vad ser man? Ja, vad bra. Bra styrning. Fina kontroller. Ja, hur fan ska jag klara det där? Det är en till. Vad fan gjorde han? Såg du vad fan han gjorde? Han typ kröp i luften. Nej. Det var en pixel off. Men hur fan ska man liksom klara det där alltså? Vad kan man få se lite längre från nu då? Ingen checkpoint eller någonting? Nej. Ja, men du skojar! Okej. Okay. Och det där skulle man liksom... Hur fan ska man kunna ens klara över det? Det är bra. Alltså har de inte gjort om det här till den här nya versionen? Och gjort det liksom i riktig widescreen då? Alltså liksom, man klarar inte sig om man springer före, man klarar inte sig när man springer efter. Och nuddar den där så är man... Ja, nu ska vi se. Ja, nu ska det bli intressant. Jaha! Ja, vissa gånger går det alldeles utmärkt. Ja, liksom. Det blir bra. Kan du rulla? Men... Så jävla... Nej, ja, det var på samma. Åh gud. Bort. Och så ser man inte vad fan liksom grejerna är. Det är liksom... Får testa. Det värsta är att man måste börja om från början. Alltså. Ja, det är så... Om man åtminstone kunde få börja där. Nära. Vad är det den träffar liksom? Ja, men trädet i bakgrunden. Men... Ja, men vad... Det heter ju har i bakgrunden för man liksom bara... Prova att stanna på sån här jävla den där jävla... Det gick alldeles utmärkt på förra trädet, ja, men det där trädet dör man på. Det liksom bara... Åh, gud. Ska man hoppa över hela jävla trädet, tänkte de, eller vad? Liksom, va? Göra om. Och så har man noll. Det är alldeles utmärkt. Ja, men... Gör det på de där dubbel när du kommer. Så försök att stanna på de här jävla gräs. Eller vad fan det är man ska göra. Tror du det är väl den verkligen? Nej.
Ja, men vad fan ska man göra då? Ja, så sitter han som ett jävla emo-stolp. The king has returned. Hela budgeten till de här samplingarna. Everything the light changes. Alltså, hjälp mig. Ska man kunna ta sig förbi det här automatiskt? Kanske finns det något fusk. Eller var det sådana koder? Klara spelet med en kod bara. Nähä? Jaha. Asså! Ska man ta den där? Jag hörde det där tryck. Ja. Men vad gör... Kan inte... Jag älskar de här jävla scanlinesen som... Oh, vilken jävla bubbelap alltså. Nej men... Nej! Nej! Inte igen! Åh oh, gud! Emo-apan! Oh, gud, game kul. Over! Ja. Det var ju lätt det där. Kul spel du. Everything the light touches. Håll käften. Ja, då jävlar åker han framåt när jag trycker bakåt. Han gör det. Asså. Hopp nu. Va? Vad slår han i? Ja, vad fan hände? Ingenting slår han i. Det var det han slog i, ingenting. Alltså vilket jävla bögspel. Men vem är det som pekar? Det är den jävla apjäveln. Jo, kolla nu. Kolla nu, han kommer peka. Han pekar. Jo, han gör så här. Han rycker med jävla armen. Typ. Nej, han pekar. Det är inte alls. Pekar. Men liksom, han dör ju inte där. Kan du gå? Asså! Alltså. Ska jag ta dem över där så får du köra och fortsätta sen. Ja. Ja. What the f... Okej. Okay. Ska det här gå? Oh. Jag springer bara nu. Jaha. Nej, ta bort det här jävla bögspelet. Det här orkar jag inte med. Men det här är ju värt 500 jävla spänn. Mm. Mm. Följande bara... Jaha. Åk där nu. Åh, checkpoint. Har du? Vad är det där då? Det är säkert något som kommer att komma. Ja, precis. Ja, men jag har fullt i liv. Ja, men det där svävar den upp. Kan du upp nu då? Oh, ja, varenda jävla grej går av. Alltså, vilk... Ord. Inte nog med det, så. Ja. En dominés. Är det om det där nu? Ja. Men han tuggar i luften åt andra hållet, det är klart det dör. Jaha, ja, för när animationen är igång, vadå, ska man inte kunna hoppa på den? Alltså vilket jävla briljant, jävla bottennapp.
för fan. Nej, men det är ju rätt kul här spelen då. Jag känner mig fan sugen på att lägga ut 500 jävla spänn för något som släpptes för nästan 30 år sedan. Hoppa, hoppa upp till höger. Ja, men det är bara en sån här jävla kuk där uppe. Jag har inte gått längre. Nej. Skinna. Ja, det. Asså. Och så kommer! Asså, vilken... Ta bort det här jävla fintspelet nu. Snälla, gör det bara. För fan, lite skit alltså. Det kan du göra. 500 spänn. Asså. Ja, då... Nej, just det. Nej, just det. Och så börjar det lagga. Och mina spänn. Och skita allting. Spring, bara hoppa. Hoppa, hoppa. Va? Oh, men... Åh, oh, nu dör du. Och så... Så kommer du ner från månen. Oh. Det är som... Oh. Ja, men... Jag tror du ska ta bort det här spelet. Ja, men liksom... Ja, men det är två. Och då kommer den till från ingenstans. Alltså, att den inte reagerar, liksom... Men nu går det, nu går det alldeles utmärkt. Men alltså, du går inte hoppa över det skiten. Nej. Kom igen till, förstår du. Alltså, sitt emot där. Synd om mig, synd om dig. Att du inte var bättre på det här spelet som kostar 500 jävla spänn, förstår du? Så sug min jävla kuk, för fan. Titta nu, titta. Oh my fucking god. Asså. Oh. Hoppa, din dumma jävla hora. Jaha! En varning, eller vad? Ja, men du såg väl att den där kom. Är det den här Tintin i Amazonas eller vad fan är det? Vad bra det låter. Vad bra det låter. Men för fan. Stämmer. Ja. Ja. Och så blir det. Liksom använder varenda teknik för att bara knulla öronen. Asså! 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 Men asså... Åh! Jag har en sekund... Bort med det här! Helvete! Alltså, tack ska du ha.